Är du en liten skitunge som önskar att du hade lika cool avatar som mig? Haha, det är... Åh jävlar, jag flyger! Fan, tar jag mig ner på marken? Nu, så! Oj. Tjena noobs och välkomna till Noobsters med mig Tapes. Idag är Thug Life mössavsnittet. Alltså det här går inte, jag är mössfylla. Nej, det gör inte. Jag måste få på mig den här helt enkelt. Vi ska ta in Fab Fredde för att kolla in lite bobnyheter. Vi ska snacka lite om Heroes of the Storm, ett nytt MOBA från Blizzard. Och vi ska kolla om Stampsite är sugen på Minecraft-serien så kommer du imorgon. Häromdagen hade jag och Softis från Duel The Gaming ett vänligt argument på Twitter om vem som var bäst på Titanfall. Och jag menar, det är inte ens ett argument liksom såhär. Hallå, alla vet väl det liksom. Så vaknar man upp, man kollar in Twitter som vanligt och så dyker in massa tweets från Softis followers. Så helt ärligt, alltså jag bryr mig liksom. Du tycker Softis är bättre än Tapes på Titanfall? Vad roligt. Jättekul. Vad i helvete alltså. Nej men vad fan. Alltså inte igen, nu blir jag såhär. Softis, du jävla kom jag efter alltså. Vad är det här? Jag kan inte ens jobba alltså. Nej men, det är inte så att jag bryr mig liksom. Skit i det, vatten under broarna, eller hur? Single player eller multiplayer, vad är egentligen bäst? Det får man ju avgöra helt själv. Jag är lite mer av en multiplayer-snubbe och kör ju rätt mycket på Xbox för det flyter på himla bra där. Men på fredag kommer Infamous Second Son ut till PS4 och det kommer ju göra att alla brassar igång PS4 för att spela. Jag tycker fortfarande att det behövs lite updates för att det ska bli enklare att skapa party och allt i det där. Men själva Infamous ser ju helt sick ut och det kommer bli ett spel som jag definitivt ska spela. Sen har vi ju lite på gaming news som handlar om Heroes of the Storm och Hearthstone där man kan vinna ett mount, men det har inte jag så bra koll på. Så det är dags att Fab Fredde får fylla oss i informationen. Vill ni se ett WoW-proffs? Se på mig! Woo! Blizzard, vad fan tänker ni med? Släppa den nya expansionen i början av december som sista datum? Nej, det går jag inte med på. Vad fan tänker ni med? Släppa det nya spelet i början av december? Nej, det går jag inte med på. Det går jag inte med på. Herregud. Så jag ringde in till Blizzard, jag skickade debattartiklar, jag ringde in och bad dem och släppa spelet mycket tidigare, för jag kommer inte vänta tills dess. Så då tänker ni kanske så här, men gud, vad ska vi göra fram tills dess? Jo, det ska jag berätta för er. Vi ska spela Heroes of the Storm, som är ett fantastiskt spel. De har liksom tagit alla sina hjältar från de här jättestora spelen som de har smashat in dem i ett och samma spel. Och nu jävla hörni, nu händer det grejer. Så koll på detta, för det har gått ut i alfa. Och det betyder alltså att kändisar och utvecklare får en inbjudan. Har jag fått någon invite? Nej, det har jag inte. Oh, stilla nerverna, stilla nerverna. Det är ju så här att Blizzard har ju också släppt sitt nya spel Hearthstone jättefestligt. Gå in och spela det om ni inte har gjort det. För det är nämligen så här att om man spelar World of Warcraft och Hearthstone och vinner 3 stycken matcher i Hearthstone, då får man en jättefestlig mount som man kan rida på. Det är helt fantastiskt och vem vill inte rida på en mount? Who the laddie? Det var allt jag hade för denna gången, kära vänner. Ni vet att om några veckor så dyker jag upp när ni minst anar det, herregud. Tillbaka till dig, Tadesy Dadesy. Puss eller puss, kigeling. Tack så mycket, Freddy. Alltså, du har ju mer fabulösa gener i din tumnagel än vad jag har i hela min kropp. Kanske kan smitta av dig lite på mig. Sen har vi ju Minecraft Döds Robinson som kommer ut imorgon. Och en av dem som är med är Stampsite. Så vi tänkte ringa upp han på Skype och kolla hur hypen ligger till och vad han tycker om sin karaktär i serien. Ja, nu drar jag in på Skype med Stampsite. Vill du komma in och hämta någonting eller? Nej, vi vill ju hämta. Vi skulle spela in ett inslag, det är därför egentligen. Jaha, vi kör nu eller? Åter till Minecraft-serien. Stampsite, berätta om din karaktär. Som man säger, den vettiga typen i serien. Det är liksom den vettiga som aldrig får fram sitt ord i princip. Så att jag har de vettiga idéerna och jag försöker få ut dem. Men hela tiden avbryter folk mig varandra när jag ska säga någonting. Och liksom, de bryr sig inte om mina idéer som är de liksom, oftast de vettiga då. Helt klart Döds Robinson alltså imorgon. Det är liksom så här Gamecode på söndag, Döds Robinson, Noobsters, play gaming for life, säger jag bara. Tell all your friends and tell all your moms about me. Med det sagt är avsnittet Noobsters slut för den här gången. Glöm inte att likea, prenumerera och så syns vi på fredag.